Hej, jag kom precis hem från Ullared och här är då min påse. Jag är helt proppfull och jag köpte då en material så jag tänkte visa er. Ja. Först så köpte jag en så här click-on lampa som ska i min garderob som jag bara klickar på så. Och de här kostade 49,95. Och så köpte jag en adventsljusstake för jag vill ha en egen i mitt rum. Och den ser ut här då. Och man får med den här svarta grejen här och de siffrorna. Men inga ljus. Och den här kostar 19,95. Och som ljus då så köpte jag såna här. Jag kommer inte använda siffrorna som jag fick med då. För sen är det redan stor siffra här. Och de här kostar 34,90. Och så köpte jag extra tuggummin i Sweet Mint. I 60 bitar då. Och de här kostade 19 kronor. Sen så köpte jag två bomullspads från Gunry. Det är 80 stycken varje dag så. Ja, och de här kostade 600 styck. Ja, 5,95. Och det är sånt här som jag alltid behöver. Och så köpte jag hårnålar. Så här. Vanliga bruna hårnålar. Och jag vet faktiskt, jag hittade inte den men jag vet inte riktigt vad den kostar. Men ja. Det är alltid bra att ha. Och så köpte jag sådana hårsnoddar. 80 stycken. Så jag alltid köper typ Ullared. Och det här kostade 19,95. Och så köpte jag två tejp. Jag behöver jättemycket tejp. Jag har bara lite tejp kvar. Och det är bra sen till jul när man ska börja packa in paket och sånt där. Så jag köpte en genomskinlig så här. Lite som blir genomskinlig typ. Ja, och de här kostade 19 kronor styck. Och det är tre varje dag. Och då köpte jag och min bror så här Läkerol. Vi köpte vars, det var så här två pack så vi fick varsin då. Och den ser ut så här då. Och den är jättegod. Och då köpte vi också, jag köpte också örhängen. Från Design Jewelry. Så, och det är tre storlekar på pärlörhängen då. Och de kostade 19,95. Och det är då nyckel- och blyfria örhängen. Jag tyckte de var jättefina. Och sen så köpte jag, för jag var ute efter en sån här Tresemmé Heat Protection. Och då så när jag gick runt och letade efter den så såg jag att om man köpte en hårmos, då fick man med en gratis. Sån här Tresemmé Heat Protection då. Och så har den ut då, så jag tyckte det var jättebra. Och den här kostade 49 kronor. Så det tyckte jag var jättebra. Det här limited edition står det. Så ja, den tyckte jag var jättebra. Och så köpte jag en mössa. För jag var ute efter en mössa. Och då hittade jag den här. Som är rosa. Och här står det fabulous. Och ja, jag tyckte den här var väldigt fin och gullig. Så. Ja. Och den här kostade 39,95. Så ja, jag tyckte den var jättefin och jättemysig. Och så köpte jag också ett par touchvantar. Så, och så här, och de är svarta och på fingertopparna så är de gråa. Och så ser inte riktigt det. Men de här kostar 12 kronor. Sen så köpte jag en EcoTools Airbrush Concealer. Så, att jag kommer att använda den här som en blending brush som de flesta gör med den här. Och den här kostade 34,95. Och EcoTools borstar är helt fantastiska. Sen så köpte jag ett Fit Me puder från Maybelline New York. Och jag tog i nummer 120. Ser ut så här då. Jag har faktiskt inte öppnat det. Men jag ska göra det efter den här videon. Så ja. Jag tror att det är bra. Och det här kostade 99 kronor. Sen så köpte jag två ljus från Starlight. Först ett i doften peach mango. Så persika och mango då. Jag köpte den här lilla. Och det här kostade 19,95. Och det luktar jättegott om mango. Och så köpte jag ett stort för jag tänkte ha i vår. Också från Starlight. Som luktar luxurious linen typ. Så är det då, luktar det typ såhär nytvättat. Det luktar såhär jättefräscht och så. Så den tänkte jag skulle vara väldigt bra till våren. Och den här stora kostade då 50. Eller för den är 95.
4 tyckte jag var bra. Och så köpte jag en deodorant från Bats. Jag har aldrig provat den innan, men min kompis säger att den är bra. Ser ut här då. Och jag hoppas att den luktar gott också. Men det är så här, jag tycker att den ser så rolig ut. En pytteliten plock här. Så ja, och den här kostade 22,95. Och så köpte jag en jättegullig tröja. Jag älskar den. Men så men är det så här då. Så. Och den är inte så här typ trekvartsärmar. Och den är så himla söt. Det är rosa krage och rosa ärmar. Och rosa längst ner. Och sen då svart med massa vita hjärtan. Och jag tyckte bara den här var hur söt som helst. Och den här kostade... Oj. 129 kronor. Men, oops, det tyckte jag den var värd. För jag tyckte den var så himla fin. Och jag tog den här en large istället för medium. För jag ville att den skulle vara så här lite större. Då tyckte jag en till tröja. Som ser ut så här. Och den är jättemysig och jag tyckte den var jättefin. Alltså den ser inte riktigt färgen, men den är så här typ turkosgrönig. Den är jättefin i alla fall. Och här ser det typ så här. Ja. Men den var jättefin tycker jag. Ska se. Den kostade 49,95. Så den tyckte jag var jättefin. Och nu köpte jag den sista tröjan. Och det här var hur mysigt som helst. Den är då rosa. Och så är det en vit stjärna på. Och så är det en stjärna som jag tycker att jag ja. Och den är bara hur lurvig och mysigt som helst. Så ja, och jag ska se vad den kostade. Den kostade 49,95. Och jag tyckte helt klart att den var värd det. Och den är så här lite längre där bak. Och den var jättefin. Och så köpte jag en ögonskuggspalett från Wet n Wild som är ute här. Och det är deras Walking on Eggshells. Och jag har hört jättemycket bra om den här. Och den är verkligen superfin. Så jag hoppas att den här är bra. Fast Wet n Wilds ögonskuggor brukar vara jättepigmenterade och jättefina. Och sen så köpte jag mitt första nagellack från China Glaze. Och ja, det är den här jättefina så här, skimriga gröna färgen. Och det är massa glitter. Och när jag såg den här så tänkte jag på så här julgranar och så. Så jag bara, jag måste ha den här. Och det är då i nummer 1261. This is tree mentor typ. Mendel. Jag vet inte. Så jag ska se om det kan. Ja, men det är då en jättesuperfin grön färg. Och jag älskar den. Och den här kostade 49,95. Och sen så köpte jag en sån här ljuslykta. Och den kostade 49,95. Ja, så här ser den ut. Så. Och så köpte jag julgranskulor. Så jag tänkte fylla den här och sånt där. Och de här var då silvriga och glittriga och så. Och jag tyckte de var väldigt fina. Och de här kostade 39,95. Och det är... Jag vet inte hur många det är. Ska se om det står. Nej, det står inte hur många. Men de kostade 39,95. Och det sista jag köpte så är jag bara hur glas med ens för. Det är då... Jag köpte Justin Bieber's Girlfriend parfym. Och den här kostade 189 och jag bara, jag måste köpa den. Den ser ut så här och man får med hans parfym i 30 ml. Och en liten roll-on parfym av den och en body lotion. Och här står det också att man får en gift inside. En celebrity voice ringtone står det. Så vi får se vad det är för något. Men ja, jag blev jättesuperglad när jag såg den här. Så jag köpte den direkt. Men ja, det här var min lilla Ullared-haul. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Så ses vi nästa video. Hejdå!